det för mycket lovsång? Alltså idag är det liksom inte någon sån här, nu ska vi göra si, nu ska vi göra så, utan vi ska ha hej och välkommen, och så försöker jag säga någonting ordentligt, och sen så kör vi massa lovsång, och sen så kör vi kraftfull predikan, den heliga ande kommer, och sen så får vi se vad som händer. Det om allt går som det ska, så blir det här superbra, tror jag. Gud är underbar. Mår ni bra? Ja. Visst är de fina? Kan de inte få en applåd så de får värma upp lite, det är underbart. Jag tycker, kan vi inte bara stå upp och så lovsjunger vi tillsammans, så när du blir trött så får du sätta dig ner. Jag bara tackar dig Herre, vi får prisa dig Herre. Jag tackar att du är närvarande. Jag tackar att vi ska få komma samman som ett folk Herre, bara lyfta våra händer och öppna våra hjärtan. Jag tackar att du kommer och möter oss Herre, var och en. Jag tackar att vi får sträcka oss till dig den här kvällen Herre. Vi vill se dig, vi vill höra din röst, vi vill känna din närvaro. Så helige ande, välkommen in i vår mitt. Helige ande, välkommen och ta över. Helige ande, kom och gör ditt verk. Och jag bara ber dig, kom och välsigna ditt folk som sträcker sig efter dig. Du har sagt i ditt ord att när vi söker dig, när vi sträcker oss efter dig, så kommer du oss till mötes. Jag tackar att vi ska få se dig så som du är Herre. I Jesu namn, amen.
Du vill komma och regera i våra hjärtan. Du vill komma och regera på den här platsen. I våra liv. Tack att vi får lämna allt vi har. Allt vi vill hålla fast vid och klamrar oss fast vid här. Låt oss släppa det så vi kan få leva i ditt ljus. Helt och fullt. Jag vill inte glömma.
som himlen är över jorden är hans nåd över det som han har kär löser han nu sina förlåt. Amen. Tells me who I am.
något som är mäktig och stor. Han är perfekt i sin kärlek, och han är fullkomligt god. Vi vill ge dig lov och ära i
Herre, vi älskar dig. Vi älskar dig. Herre, sortera. Sortera bort allt i våra liv, Herre, som inte behagar dig. Herre, låt allt verkligen få böja sig för dig. Herre, vi vill ha vår glädje i dig. Du har sagt i ditt ord, ha din glädje i Herren. För han vill ge dig vad ditt hjärta begär. Och Herre, Herre, vi vet att det är bara du som mättar vår själs begär. Det är bara du som kan ge, Herre, det som fyller oss med liv, Herre. Det är bara hos dig. För du är liv och du har kommit för att vi ska ha liv. Och liv i överflöd. Herre, lägg ner dina begär i vårt hjärta. Herre, just nu så lägger vi av oss våra begär, Herre. Det som vi, om det är något vi är osäkra på, om det är du som har lagt det där, så är vi beredda att ge upp det, Herre. Vi lägger upp det, vi slänger bort det, Herre. Vi vill inte ha någonting på chans i våra liv som inte behagar dig, som inte gagnar ditt rike och därför inte gagnar oss heller. Ha vår glädje, ha din glädje i Herren. Ha din glädje i Herren. Och ta emot nya begär ifrån honom. Nya begär ifrån himlen. Gamla, unkna begär som vi alla går med. Bara bort med det i Jesu namn. Nu släpper vi det i Jesu namn. Nu lämnar vi det. Nu klipper vi banden. Vi bryter dessa fästen i våra liv, Herre. Vi går inte med det längre. Vi lägger ner det vid korset. Korset, det måste dö. Det måste dö. Och är det något du vill vi ska ha, då ger du oss det tillbaka. Men då ligger det under korset. Inte att vi har det för att vi inte vill släppa det riktigt. Allt lägger vi under dig, Herre. Och då börjar det flöda. Då börjar det växa. Då börjar det bära frukt. Nya nivåer, nya tilltal. Allt. Det bara öppnar upp för det som Gud vill göra. Genom dig, genom mig. Och Herre, vi vill bara vandra den vägen. Vi vill verkligen bara vandra den vägen. Tack Jesus. Tack Jesus. Tänk att vi ska gå till första kungaboken 18. Vi står liksom i det där skedet när Herren påminner om, jag visste ju inte om det såklart, men jag gör någonting nytt.
Och det var ju en bekräftelse på det som var innan. Jag tänkte, ja men det där limmade ju väldigt bra med Daniel som läste plötsligt att det har gått 70 år nu. Och då gick han in i ivrig bön. Gud, nu låt det ske nu, det som du har talat. Jag gör någonting nytt. Jag ska göra strömmar i öknen. En väg i vildmarken. Halleluja. Det behöver inte finnas någon väg ännu, för Gud gör en väg. Och strömmar i öknen. Det blir också det snuddar vid den heliga andes strömmar det också. Där det ska börja fukta marken här runt omkring. Där atmosfären börjar förändras. Vem gör det? Gud. Som svar på bön. Hans barn som har hört hans röst och som går in i bön, i tjänst. Där i första kungaboken 18 så har vi ju det här stycket när Elia träder fram och de är uppe på berget Karmel. Är det någon som känner igen den historien? Elia på berget Karmel. Han har kallat samman folket och Baalsprofeterna på ena sidan och han själv på andra sidan. Och det är ju liksom en uppgörelse. Det är någonting som ska skiljas, liksom agnarna från vetet. Det är tröskplatsen som det står om också. Alltså den platsen där agnarna skiljs ifrån vetet. Agnarna är ju det som det har ingenting liv i sig. Det kan inte föröka sig. Det är bara liksom en skal. Ingen tyngd. Medan vetet, det har tyngd i sig. Det är äkta, det faller tillbaka. Det kastas upp i luften, vinden drar igenom. Det som inte hade tyngd försvinner. Det som har tyngd, det landar på tröskplatsen. Och Herren säger, jag ska ta det och samla det i min lada. Redan nu så går han fram och han har sin kastskovel i handen. Står det. Och det har med detta att göra också, därför att det blir den här delningspunkten. Uppe på berget så blev det den där delningspunkten. Att ja, men det går inte att följa både Baal och Herren. Det var det som hade smugit sig in. Det var ju inte att de hade lämnat Herren. De hade inte lämnat Herren. De gick ju till kyrkan. Nej, men vi kan väl ha Baal också. För det blir ju ganska bekvämt och ganska bra. Man kan ju, det verkar ju faktiskt som att det lönar sig. De som tillber honom också, de verkar ju få det ganska liksom välstånd och lite. Det verkar gå ganska bra för dem. Så vi kan väl göra det också. Det var det som var problemet. Att de ville göra det också. Inte att de hade lämnat Herren. Men Herren säger, det går inte att blanda smutsigt vatten och rent vatten. För då blir allt smutsigt. Så det här kommer, det här skiljelinjen ifrån Gud när han utmanar Elia, utmanar folket och Baals profeten och säger, välj idag. Liksom. Vem ni vill följa, om det är Baal som är Gud, följ honom. Är det Herren som är Gud, följ honom. Och så gjorde ju de tyckte, ja men det var ett bra förslag, ni kan det lite, jag snabbspolar lite på den där. Men så blir det då Elias tur. Och detta är ett ord som jag vill liksom ska dröja kvar lite. I vers 30. Så Elias sa då till allt folket, kom fram hit till mig. Och allt folket gick fram till honom. Då byggde han åter upp Herrens altare som hade blivit nerrivet. Han la upp veden, styckade tjuren, la den på veden och sen så tillbad han Gud och elden kom.
Men han återställde Herrens altare som hade blivit nedrivet. Och så kan det vara i våra liv också. Jag vet en period, det är många, många år sedan. När jag liksom växte upp som ungdom och så kom jag i någon period i ungdomen där när det var bara så. Det hade att göra med en uppgörelse där jag hade haft med Gud. Där jag hade satt upp en gräns och jag hade vänt mig till Gud helhjärtat av Guds nåd. Men det var en sådan tid. Och jag hade en sån underbar tid med Gud som jag aldrig hade haft. Och jag började att be hemma i min lägenhet. Jag hade precis flyttat liksom hemifrån. Men jag gick själv och bad i lägenheten och tårarna rann. Och Gud var så god och så nära. Och jag var bara så tacksam. Och när man kommer till kyrkan så blir det liksom bara ännu bättre. Man bara bölar bara man kommer in. För Gud är här. Och en sådan period, jag vet, jag körde till IKEA centrallager jobbade jag på. Underbart ställe att jobba på. Man kommer in och så åker man ner i källaren och ser inte dagsljuset för man kommer upp sen vid 16. Men jag på vägen dit, jag bara prisade Gud, hög musik på och jag bara grät. Och prisade, tackade Gud, du är så god mot mig. Och det var en period och sen var det då saker som hände. Folk, som det ofta är. Och ju närmare människorna står en, desto ondare gör det, desto svårare är det. Och så blev det. Det räcker så liksom. Så blev det. Och jag, liksom ändå, jag la mig platt och förlåt och allting. Men ändå så var det något här inne. Och jag bad om förlåtelse och jag förlåt mig. Och jag förlåter dig och allt så här. Men ändå det var någonting liksom, som gjorde. Det var inte samma smörjelse i böneplatsen längre. Altaret blev nedrivet faktiskt. Och det var ju inte att jag tappade, att jag lämnade Gud eller så där, men det blev den där, alltså har du haft någon sån period så vet vad jag pratar om, den där när allt bara är så, Gud är så god. Och det ena efter det andra samtalet dyker upp överallt. Alltså om Gud och folk frågar, det är någonting liksom med det där, med bönealtaret. Men det blev nedrivet och sen dröjde det en tid. Som sagt, jag tappade inte Gud, jag lämnade det. Men sen kommer det ett tillfälle när man får återställa bönealtaret. Om bönealtaret har blivit nedrivet så kan det återställas. Halleluja, igen. Då återställde han Herrens altare som hade blivit nedrivet. Och plötsligt började saker falla på plats. Det gäller för nationer, det gäller i städer, församlingar, i familjer, i det egna livet. Så går det att återställa Herrens altare som har blivit nedrivet. Eller att det bara har dragit ut på tiden och man behöver inte liksom skärskåda, ja men varför och allting. Släpp det. Men om vi hör Herrens röst idag så ska vi göra detta. Och ibland så är det ju så, Guds tider, Guds timing är ju, det kan vi liksom bara bära med oss. Den är ju långt annorlunda än våra tider och vår timing. Så, men när tiden är inne, då återställde han Herrens altare som hade blivit nerrivet. Böneplatsen återställdes. Och plötsligt så skiftade det i nationen. Och jag tänkte på, ja men det, och samtidigt är det så att det är ju inte varje dag. Nej, inte ännu. Vi ska gå också vidare till bönealtarets inflytande. Den vill jag skicka med också. I första Samuelsboken 19 så får vi se ett härligt stycke. Det är när David flyr för Saul som vill mörda honom. Och då står det så här i vers 18.
När David hade flytt och kommit undan begav han sig till Samuel i Rama och talade om för denne allt vad Saul hade gjort honom. Sedan gick han med Samuel till Najot och stannade där. Man berättade för Saul att David var i Najot vid Rama. Då sände Saul dit några män för att hämta David. Men när männen fick se skaran av profeter som profeterade och fick se Samuel stå där som deras anförare, kom Guds ande över dem så att också de profeterade. Ha, det är kraft i bönemötet. Ha, det var kraft i bönemötet. De stod profeterade och prisade Gud. Och så kommer vakterna in där. De var ju överlägsna och starka och hade vapen. Vi ska bara hämta David. Och så kimmar rabbasanta. Liksom, de bara blev drabbade av Guds ande. Och så det blir ingenting. Det bara rinner ut i sanden. Det är inte i det mänskliga vi ser som det avgörs. Halleluja. Det är inte där det avgörs i det vi kan se och ta på. Så när man talade om detta för Saul, då sände han dit andra män. Såklart. Men också de profeterade. Det här var ett svårt bönemöte. Det var ett riktigt tungt bönemöte. När han då för tredje gången sände dit andra män, profeterade de också. Det gick inte. Det här var något starkt. Vad gör man då? Då begav han sig själv till Rama. När han kom till den stora brunnen i Seku frågade han, var är Samuel och David? Man svarade, de är i Najot i Rama. Då begav han sig dit till Najot i Rama. Men Guds ande kom också över honom så att han hela vägen gick och profeterade ända till dess han kom fram till Najot i Rama. Då tog han även av sig kläderna och profeterade, också han inför Samuel. Han blev liggande naken hela den dagen och hela natten. Det var ganska starkt bönemöte. Vi har inte riktigt den typen, vi är lite vaksamma på den typen. Men det var ändå väldigt starkt. Guds ande kom över honom redan när han var vid brunnen. Vet du hur långt det är mellan brunnen i Seku och Najot i Rama? Det är 8 kilometer. 8 kilometer. Det tar en stund att gå, men Bibeln talar om för oss. När vi har starka bönemöten så är det 8 kilometer åt det hållet. Det är 8 kilometer åt det hållet och 8 kilometer åt det och det hållet. Halleluja, där festen kan brytas. Fiendens fest blir till sorg för honom. Det blir ingenting. När böneplatsen är upprest, när Guds ande får leda bönen och böneplatsen. Människor kommer in dit, det är inte liksom tekniker, det är bara hjärtan inför Gud. Ett hjärta som kommer inför Gud. Det är det som förvandlar, det är hjärtan. Inga tekniker, ingen press, ingen liksom, inga magiska formler, men ett hjärta som söker Gud. Och som låter den helige ande ta över och leda. Helige ande har nycklar för varenda situation. Varenda situation. Så med det sagt så skulle jag vilja dela lite faktiskt personligt en resa. Men det är utifrån, jag tänker att det kan både vara... Att det kan få slå an någonting ton. Det kan vara både personligt men också utifrån att jag har hört att ni vill att detta ska vara ett bönens hus. Och där det är saker som hänger ihop, som vi sa, när Guds ande gör någonting så är det ett pussel som man bara ibland förvånas över och inser, är tiden inne nu för något väldigt speciellt. Johnny Foglander
känner kanske några till fick då det här ett tilltal att han gick och frågade Gud. Och alltså sa: Gud, vad är det som gör att du inte vrider på kranarna över Sverige? Alltså vi har sett en del, och verkligen uppriktigt, en del goda exempel där det går väldigt bra och som vi verkligen gläder oss över, verkligen. Men överlag i Sverige så är det någonstans, vad är det som håller tillbaka? Och han fick någonting av det där, för att jag tar inte hela, men det tyngsta som han presenterade var därför att ni kristna är så elaka mot varandra i Sverige. Och utifrån kanske då ett större perspektiv med att så fort det bryter fram någonting, någon förnyelserörelse, så reagerar någonting, och då är det så ont och då är det så hemskt. Och det, nej, de har med det liksom, och så kommer nästa förnyelsegrej med Maranata, och då är det liksom, nej, då ska det stämplas och det är ut. Och sen kommer nästa med Vinjard, och då är det, och så, nej, usch, alltså etablissemanget grejen, Livets ord kommer, då är det usch. Och sen när vi hade behövt ödmjuka oss och ta vara på det som Gud gör, det som är ande. För här finns ju ett annat dike som vi känner till idag. Och det är ju när inte Bibeln blir så viktig, utan då kan ju alla vara med. Då kan ju muslimer vara med, och alla kan vara kompis om vi tar bort Bibeln. Eller vi kan ha Bibeln också. Liksom. Så det är ju andra diket, det är inte det vi pratar om. Men någonting att känna igen, det anden gör, andens enhet, andens folk. Så utifrån det så samlade han alla, ja, som han kände till, liksom nationella böneledare av olika bönnätverk. Patrik Sandberg, Sverigebönen, Lars Enarsson, Norden 714 och lite olika sådär. Och vi möttes några dagar faktiskt som vi hade tillsammans. Som blev, där jag fick vara med utifrån pingstbön då, och det var verkligen heliga dagar där Gud gjorde någonting fantastiskt av en sann andens enhet och kärlek mellan bröder. Och det där talar ju Bibeln ganska mycket om, att det är något som sker när kärleken mellan, alltså hur ljuvligt är det inte när bröder, syskon är i endräkt tillsammans. Herren ska ge befallning om sin välsignelse. Och daggen, alltså det är ju vattenanden. Han ska ge sin befallning om välsignelse över det där. När det är någonting som han gör och vi igenkänner det. Så, och jag får, det var verkligen gudagivet. Det var för den tiden. Eller det var verkligen något som skedde där. Och sen var det ju, några månader senare så var vi i Uppsala på Life Arena. Kanske någon var där. Så var det ett bönemöte ett par dagar där. Och vi bad nonstop från 10 till 16. Bara inför Gud. Och det bara var så, det var så ljuvligt att få stå tillsammans som Guds folk. Och också få komma in i den här ödmjukheten. Inte peka finger åt, ja, det är deras fel att det är som det är. Eller liksom så här bara, utan nej, men vi går inför Gud. Vi har syndat. Inte som någon religiös ramsa, utan faktiskt, vi är en del av det här. Men Gud, förlåt oss vår synd. Och utifrån det så blev det sanna kontakter och så vidare. Efter nyår så Herren ledde det ut till då att jag startade bönefacklan. Jag visste, bara kände, Gud, du leder mig ut till någonting nytt. Och jag tänker inte söka någonting bara för att jag ska ha en försörjning. För jag känner att du är i detta. Så jag, om det så dröjer till nyårsafton, så tänker jag inte söka något. Utan jag litar på dig, att det kommer någonting. Du vet bättre. Så jag vilade helt i det. Och när nyårsafton kommer så nej, jag har inte fått någon. Precis, alltså jag har fått någon kallelse, men jag kände direkt nej, det var inte det. Och men däremot så ser jag att kalendern är fullbokad in i mars varje helg. Så jag tänker, ja, då är det nog något sånt du vill jag ska göra här. Så då går vi med det då.
så startade jag och så tänkte jag, vad ska det heta? Man behöver ju ha några ramar och sånt här. Men jag vill inte egentligen hålla på med det. Jag vill bara känna Gud. Men så landade jag i, nej, men det ska heta Bönefacklan. Jag bara kände, ja, det ska heta det. Och sen så dröjer det några månader. Och det är ju ljuvligt också att få stiga ut i det där. Vi pratade lite om det innan. Då kan jag bara, när jag, en vanlig dag så skjutsar jag Lisa till skolan. Sen kommer jag hem och så bara sätter mig en kopp kaffe, öppnar Bibeln. Och sen får jag bara be utan att känna, nej, men nu ska du göra det här. Eller här. Jag bara får bara komma inför Gud och be och säga, vad vill du jag ska be, Herre? Och det är så ljuvligt att få vara där. Att tacka Gud för det. Och så är det ju inte varje dag, alltså man får ju liksom tilltal, men sen är det ju ibland när det kommer sådana där tilltal, lite så. Och jag hörde, då hörde jag Lars Enarsson läsa hela Jesaja 62 på YouTube. Och när han kommer till vers 11 så står det där att Herren förkunnar till jordens ände. Säg till dottern Sion, se din frälsning kommer. Han har sin segerlön med sig och han har sitt hans segerbyte går framför honom. Och det var någonting i det där som bara det slog an så här inne. Så jag bara, Gud, vad var det där för någonting? Så jag gick liksom och bad det där som en fråga i bön. Bara, Gud. Och sen på natten så vaknade jag och jag sov alltid väldigt gott på nätterna, men då vaknade jag och var så där klarvaken bara och fråga liksom, Gud, vad är det där jag känner? Och så kommer det till mig Svalbard och jag tänkte, vad var det där? Så jag viskade Svalbard och bara kände det bara pumpa här inne, så bara pum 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 pum, kände där det var någonting, det var oerhört starkt, det var någonting. Så jag kände att jag måste ringa Lars på morgonen sen. Så då gjorde jag det, ringde Lars och säger bara se det här, bara upplever det att vi ska åka upp. Eller liksom, om inte vi ska åka upp dit och tala ut det här ordet. För Jesus säger ju att inte en enda prick ska gå om intet av Guds ord. Och så får vi då redan när vi googlar lite så ser vi att Svalbard är jordens nordligaste bebodda plats. Så det blir ju liksom jordens ände utav det där. Och vi bara känner, men vi ska göra detta. Och det här är ju, ja men Israels folk skulle inta Jeriko. Och så, hur ska vi göra? Ja, ni ska, ja, Herren har talat, vi ska gå runt. Okej, ja. Och så gjorde de det och så, det hände någonting i anden. Det var inte med mänsklig kraft och styrka. Men det hände någonting. När Gud fick liksom människor göra som han ville. Så vi, liksom en, så jag bara kände att vi pratade och stämde av det här tillsammans. Så, vi ska göra detta. Vi ska åka upp dit. Vi ska samla Nordens länder uppe på Svalbard, jordens norra ände. Och vi ska säga till dottern Sion, juden först men också greken, ni vet. Säg till dottern Sion att din frälsning kommer. Alltså din messias är i antågande. Jag bara upplevde att det var något som skulle sändas ut ifrån jordens ände på en andens våglängd. Liksom. Förbi intellekt och sådär. Ja, men det är jag. Men nej, det ska verkligen bara gå ut. Och det är till alla människor att messias är i antågande. Det är det här midnattsropet ifrån Matteus 25. Ni vet, med de 10 jungfrurna. Och 5 hade ju olja och 5 hade inte olja. Men alla 10 somnade. Även de som hade olja i lampan somnade. När brudgummen dröjde. Men vid midnatt hördes ett rop. Brudgummen kommer. Gå ut och möt honom. Och jag bara upplevde. Ni får pröva detta. Men jag kan inte annat än att tala. Jag bara upplevde att det var det. En av de sakerna vi sände ut därifrån, det är ett rop. Detta var den 22 augusti som vi åkte dit och gjorde detta. Så då var vi var 14 personer från 5 nationer som åkte upp dit och samlades där för att med Nordens
arv med korset i flaggan. Vi hade flaggorna med oss och liksom allting. Och talade ut de där orden. Och Herren var med på så många, många sätt och försåg. Man får inte gå utanför stadsgränsen på Svalbard på grund av isbjörnar. Om inte man har någon med sig med en bussa med gevär. Men när vi är på väg upp första kvällen bara så är det en man som slår följe med oss som har ett gevär på axeln. Och så, ja, vi börjar chatta lite, vi tänker inte så mycket, vi har inte kommit dit i tanken ännu. Och så säger han, vill ni jag ska ta er upp dit? Ja, gärna. Det var det vi hade liksom sett innan, men så tänkte jag, men hur ska det gå till? Ja, det får ligga i Herrens händer bara. Så blev det. Och så när vi bad innan på förmiddagen liksom och förberedde oss för det här. Vi hade ju det här bibelordet liksom med oss. Men sen ger Gud, när man tar steg i lydnad så öppnar Gud ofta nästa grej. När man kan se och få känna igen. Och ett av de tilltalen där var att utifrån uppenbarelseboken att han som har nycklar som öppnar så ingen kan stänga. Stänger så ingen kan öppna. Det var liksom ett starkt, längre profetiskt tilltal med att jag har verkligen ställt dörren öppen nu. Och sen när vi går upp, och tänker inte så mycket just på det, sen när vi går upp och när vi kommer upp under midnattssolens sken, så när vi kommer upp på toppen så tar Lars upp sin mobil, så står det 22:22. Och han direkt, det är Jesaja 22:22. Ska vi slå upp det? Så står det, jag ska ge honom nyckeln till Davids hus att bära. Han ska öppna så att ingen kan stänga och stänga så att ingen kan öppna. Så var liksom lite häftigt, vi började med där uppe och proklamera ut, bara tala ut de där orden. Vi har pratat om Ezekiel och de här, vi bara profeterar som vi blir befallda, vi bara talar de orden. Och sen så går vi ner och när vi kommer ner så möter vi Marie Bronedal, som jag vet att många känner, hon var med också. Så möter vi henne där nere och så säger Lars, jag tänker att vi kom upp exakt 22:22. Då säger hon, det är Jesaja 22:22. Och så kommer liksom tårarna och så säger hon, jag såg en syn när ni var där uppe av dubbeldörrar som bara öppnade sig. Och de var inte liksom i bön, men det bara kom när de satt och pratade, så bara kom det. När ni var där uppe och gjorde det så bara öppnades dubbeldörrar. Och så var det ett sädesförråd och det bara vällde ut säd. Det tog inte slut. Och då var det fortsättningen på en syn. Hon hade sett när hon varit nere på en bönaktion i Europa. Där de hade bett och då så hade dubbeldörrarna öppnat sig. Men då hade det stått en andefurste i vägen. Som hade sagt, nej, här kommer ni inte längre. Och så hade dörrarna gått igen den gången. Nu så såg hon samma dörrar öppnas. Och nu bara välde det ut och fursten han bara for med i strömmen. Bara for iväg. Och det bara fortsatte våg efter våg. Vi vet inte vad allt innebär men vi förstår när Gud gör någonting på två eller tre vittnens utsagor ska var sak avgöras. Och när vi bad så bara kom där på förmiddagen också så bara kom det så starkt med att rycka upp. Att rycka upp som det står i Jeremia 1:10. Se, jag sätter dig idag över. Jag lägger mitt ord i din mun och jag sätter dig idag över nationen för att du ska rycka upp och plantera. Fördärva och bygga upp. När det finns en draksådd som är sådd så behöver det ryckas upp. Och jag bara fick det så starkt när vi bad, det var uproot, alltså ryck upp. Och då hör till saken, när vi kommer upp dit så är det är ju ett jättelitet samhälle, det heter att det är 2000 som bor där, men det, alltså man ser ju inte några av dem typ.
Det finns några turister som går på, det finns två huvudgator typ så. Resten ser ut som ett liksom halvdant industriområde. Man ska vara lite så. Sen finns det mycket häftig natur, men just Långebyen är inte så. Ja. Så men i alla fall när vi kommer upp dit på, och så går där på huvudgatan, så ganska snart ser vi, då går det tre stycken buddhistmunkar där i orangea kläder. Tänk, vad gör ni här? Det finns ju inget folk här. Och så går vi en liten bit till, så står Jehovas vittne där med enorma plakat. Vad gör de här? Och sen så dagen efter vi åker hem, då börjar en Pride-vecka där uppe. What's the point? Liksom. Varför? Men så börjar helig ande tala och visa, mörkrets makter vet att det vilar ett mandat, ett andligt mandat över den här platsen varande jordens norra ände. Vet du, står i psalm 2 så står det, begär av mig och jag ska ge dig hedna folken till arvedel och jordens ändar till egendom. Det är någonting som Jesus vill ha för sig i det här. Och där vi faktiskt också gjorde, det blev profetiska handlingar när vi också faktiskt liksom rycker upp och gräver ner Guds ordet i vattentäta tuber liksom, och gräver ner det på toppen i Svalbard. Och då är det häftigt med hur den helige ande leder. Därför en av de här som följde med upp, han, det var en holländare som följde med upp, och han sa, men vi har ju inget kors i flaggan, vi tillhör ju inte Norden. Får jag följa med? Ja, det får du. Och så visade det sig då att den som upptäckte Svalbard först, alltså på 1500-talet, det var en holländare. I andevärlden är det mycket juridik. Den som planterade är också den som har laglig rätt att rycka upp. Så det är liksom häftigt när man inser, men Gud, du vet mer än vad vi vet. Det här är utanför vår kontroll. Men det är häftigt när man ändå anar att det inte är tillfälligheter som händer. Och sen får den här holländaren ett tilltal också när vi ber på morgonen. Så bara kommer det från ingenstans, säger han själv. Och han ber ut att vi nu ska etablera ett bönehus 24-7 på Svalbard. And take possession of the northern end of the earth. Och jag bara kände direkt när jag tittade på Lars. Bara, det här ska vi göra. Att vi inte har sett det liksom. Så jag kommer åka upp dit nästa måndag. Inte nu på måndag, men nästa måndag åker jag upp dit igen. Jag och holländaren åker upp för att hitta den lokal som Gud redan har utsett. Och det här är ingen svensk grej, det är ingen bönefacklan grej, det är ingen Norden 714 grej. Det här är Nordens folk. Vi har försökt att få genombrott på de här 24-7 bönehusen i liksom Sverige, Norge, alltså alla Nordens länder har försökt, men det bryter inte igenom riktigt fullt ut. Men om vi går samman så ser jag det går. Och när väl genombrottet har skett, då väller det ut. Och det var lite därför jag ville säga på något sätt, förutom processen kanske om det går, men också, alltså det är en av de platserna här tror jag. Och utan att faktiskt säga för mycket, men jag har det med elden är väldigt intressant, för jag har sett det lite och tänkt, är det Sten, för jag har sett det uppe här någonstans. Och har tänkt, är det Stenungsund? Jag ville bara säga det. Så. Det är någonting när vi stiger in i det som Gud har bestämt. Det är väl liksom, det är väl där vi kanske ramlar tillbaka då. På något sätt. Alltså när han såg att 70 år hade gått. Då började han bli ivrigt. För då insåg han att Guds tid är ju nu. Och det är nog det jag liksom verkligen bara vill lämna här, Guds tiden nu. Han kallar på oss. Låt inte
låt inte problemen ta ihjäl dig, låt din församling hjälpa till, eller vad är det? Var det inte någon sån humor i helgade hydda? Ja, förlåt. Det var ju opassande. Herre, tack att du gör något nytt. Att du vill plantera, Herre. Och att vi får rycka upp, Herre, sådant som inte behagar dig. Vi får rycka upp att du har gett oss det. Jag tackar dig för att du har satt oss till det, Herre. Att vi får tjäna dig, vi får stå inför dig. Och jag ber, Herre, att de här... Eller jag tackar dig, Herre. Jag tackar dig för din ledning och för det du gör i den här tiden. Jag tackar dig, Herre, att du kallar samman ditt folk. Jag tackar dig för den andens enhet som formas. Jag tackar dig för tonen som går ut från himmelen. Jag tackar dig för tjänandets glädje, Herre. Tjänandets glädje över ditt folk. Det bara kommer en gång. Jag ska ge dem glädje i mitt bönehus. Halleluja! Det är inte träljobb. Jag ska ge dem glädje i mitt bönehus. I mitt bönehus. Oh, ramamamana kataria repelere menjecheria. Soka ramanananda memene rekeria rakatalara larabanjederia. Och jag tackar dig för genombrott ifrån himmelen, Herre. Jag tackar dig att det är du som fastställer tider och stunder i din makt, Herre. Tider och stunder ligger i din hand, Herre. Oh, ramanamanda badjandro. Och att vi får höra denna rösten. Maranata, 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 Herre kom, Herre kom, Herren kommer snart. Maranata, halleluja. Åh, oh, du är i antågande, Herre. Vi ser allt detta hända och vi rätar på våra ryggar, Herre. Nu rätar vi på våra ryggar. Vi låter inte oket, Herre, få bestämma. Nej, vi rätar på våra ryggar och vi ser upp till dig, Herre. Vi söker ditt ansikte, Herre, och vi fröjdas och jublar inför dig, för du är en mäktig Gud, Herre. Ingen kan stå dig emot. Allt du beslutar dig för, det genomför du också, Herre. När tiden är inne, så sen när tiden var inne, så sände Gud sin son. När tiden är inne, Herre, så gör du någonting nytt, halleluja. Och jag tackar dig för en uppenbarelsens ande, Herre, som bara kommer över denna församling, Herre. En uppenbarelsens ande, bönens ande. Förlös bönens ande, Herre, över din församling. Och en uppenbarelsens ande till att se det som inte går att tänka ut. Att förstå det som inte går att räkna ut, Herre. Utan att få vandra i anden, i den dimension, Herre, som du själv gjorde, Jesus. När du säger att sonen, inte en sonen kan göra något av sig själv, utan bara det som Herren visar honom. Bara det som fadern visar honom. Och jag tackar dig, Herre, för att den dimensionen ska få bara bryta igenom på denna plats, Herre. Bland ditt folk på denna plats. Vi bygger inte något eget. Vi går inte med något eget, Herre. Men det du visar oss, det har kraft i sig. Det har födslokraft i sig. Halleluja. Att bryta igenom världens motstånd. Att bryta igenom pansartäcket, liksom. Där vi bara ska se en öppen himmel över denna plats. En öppen himmel över Stenungsund. Och jag tackar dig, Herre, för de här skorstenarna här borta, Herre. Jag prisar dig för de skorstenarna, för de har uppmuntrat mig så många gånger, Herre. Om vad det sker och det gäller denna plats, halleluja. Varenda gång de ser dem ska de tänka på, så är det när facklan syns hela vägen ut till Skärhamn. Så ser vi hur det speglar sig i himmelen när de släpper ut, när facklan brinner. Och jag tackar dig att det ska göra det runt om, Herre. Från denna plats så ska det bara
lysa i anden och reflekteras ut. Någonting som gör att mörkrets fästen får ge vika för Herren. Halleluja. Amma mara santara la kendoro lo sendrikeria. Repene mana rapatani ne sentoro lo joni mama rabada la keria. Resendere memene mendi bebere keria rapara la kendoro lo sondria. Oh mama rabada rabani ne nishekere le remendi di katatania. Ropana mandala dara mandige sekete ne mendia. Rembele remendia barakatani mende beregedebea. O marrapana mandi bedegedebedegede bendia, lembre bememene mendia, ambrasante rikeria rapaniendo. Om du känns rätt så samla ledarskapet och slå ner bopålen. Kambara bada bada baniendo, rabada la banda, rabada la rabada, gada bada gada bada gada bada gada bada gada bada gidibia. Ramana mana manda bada gada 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 gada bada gada bada gada gada bada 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 gada gada bada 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 gada. O ramma mamma manna ketere le remende rebede le rebede gede bada gada bani memene mea. Rembele rebendi kere bede gede bede gede bede gada bada gada bada gede bea. Rembe memene mene sheria. Ramba baba mamma mamma manna mande bere le rebendia. Sokra manna labari rebede le rebendisha. Halleluja. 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 Ja. Jag blev lite fundersam varför jag fick micken, men det var så att tidigare i mötet här innan så upplevde jag att Gud sa att idag sätter han ner bopålen på den här platsen. Och delade med Fredrik under maten här och nu. Så det är idag det ska vara en manifestation. Ja, jag bara upplevde så när det kom det var till mig nu. För det är någonting när man slår ner en bopåle. Om Herren vill slå ner en bopåle så är det också det har med boplats och närvaro att göra. Det har med böneplatsen att göra. Alltså det här liksom take possession på något sätt. Alltså. Och det är ju också en juridisk handling i andevärlden där vi, nu gör vi detta. Nu börjar det. Det finns ingen, alltså tiden är nu. Jag upplevde så jag sa inte att ni ska göra det. Jag sa till Peter, om det känns rätt så gör det. Så jag vill bara säga. Men ja, amen. Amen. Ja. De som står där framme är delar av pastorsteam, äldstekår och styrelse. Det är några ansikten här. Så att, det här får symbolisera bopålen. Ja. Och det är inte vi i styrelse och äldste pastorer som gör det, utan det är vi som församling som gör det. Ja. Så jag tycker att ni som känner er manade får komma fram. Bra. Ni som är från församlingar som är vänner till oss, ni får också komma fram. Ja. Vi är ett folk. Ja. Sen har vi olika roller. Kanske syns olika mycket, men vi behöver varandra. Vi behöver stå axel till axel. Vi behöver stärka varandra genom att tala gott om varandra och be om genombrott för vår region. Ja. Och genom alla församlingar, oavsett vad de heter eller var de befinner sig. Så, så jag bara tackar det här. Vi gemensamt gör detta. Så ni får jättegärna komma fram. Det är helt livsfarligt, men det gör vi ändå. Så det är så. Och vi kan väl stå upp allihop också. Det är lättare att strida när vi står upp. Jag bara tackar det här att vi bara proklamerar att den här platsen, den tillhör dig, Herre.
Den här församlingen, det är din församling, Herre. Jag tackar att du, Herre, som är huvudet för din församling på den här platsen och runt om i regionen, Herre. Jag tackar att du ska få bli stor, Herre, så vi bara proklamerar ditt namn är det som vi står på, Herre. Ditt namn som vi predikar. Vi predikar evangeliet om ditt rike och det ska utbreda sig från Svalbard och ända ner till syd, från öst till väst, Herre. Jag tackar dig, Herre, att vi får stå samlade nu, Herre, i Jesu namn. Vi bara tackar dig, Herre, att en ny tid kommer, Herre. En ny tid kommer när du låter oss upprätta ett bönehus på den här platsen, Herre. Vi tackar dig för skörden som kommer, Herre. Skörden som du drar in, Herre. Du som drar människor till dig, Herre, och visar det för människor som inte känner dig nu. Jag tackar att vi ska få bli modiga som lejon, Herre. Vi ska vara oskyldiga som du, men smarta och smidiga som ormar, Herre. Jag tackar dig, Herre, i Jesu namn, Herre. Vi får vara en armé i ditt rike, Herre. Vi får vara människor, Herre, som står axel till axel, Herre, och manar gott för varandra, som uppmuntrar varandra, Herre. Vi tillhör dig och vi vet att vi är fullständigt beskyddade när vi är nära dig, Herre. Så jag tackar dig, Herre. Inget ont ska närma sig den här hyddan. Inget ont ska närma sig någons hem. Jag tackar att våra ens hem ska bli en fackla som tänds den här kvällen, Herre. Jag tackar dig för bönens ande i var människas hjärta, Herre. I varje hem, varje vrå. Jag tackar att vi ska bli läsare och bedjare på nytt, Herre. I Jesu namn. Ingenting ska kunna resa sig upp emot din församling på den här platsen. I Jesu namn. Jag tackar att du har sagt att vi ska segra i ditt namn. Och vi tackar att du reser ditt baner över vårt land idag, Herre. I Jesu namn. Jag tackar dig, Herre. Vi kallar på det som inte är till. För du har sagt att du gör det, Herre. Du gör det, Herre. Du strider för oss, Herre. Vi bara proklamerar ditt namn, ditt seger, Herre, i Jesu mäktiga namn. Kora shea masta kamdokori lamanastea ramanustego. Och jag tackar dig att du låter oss breda ut bopålarna, Herre. Vi spänner ut tältpluggarna, Herre. Vi köper nya tältpinnar, Herre. Ny tältduk, Herre. I Jesu namn, Herre. Och jag tackar dig, Herre, som vi har hört idag, Herre, från himlen, Herre. Vi lägger undan det som inte är viktigt, Herre. Vi vill prioritera dig 100%, Herre. I Jesu namn, jag tackar att du talar till oss var och en, Herre. Individuellt och pekar på saker som du önskar vi ska ändra på, Herre. Du som kommer med en mild röst, Herre, och leder oss, Herre. Och styrker oss, Herre, mitt i vår vandring, Herre, mitt i vardagen, Herre. I Jesu namn, jag tackar dig, Herre, att söndagar ska bara bli en tillfälle för fest och för tillbedjan. Där ditt folk kommer samman, när vi ska få vara ditt folk var helst vi går fram, Herre. I Jesu namn, Herre, jag tackar dig, Herre. Jag tackar dig, Herre. Kora machte kim dea, rachte kin neste kia. Samachtor. Tack, Herre. Ja, tack Jesus, vi tackar dig, Herre. Tack Fader för att vi har länge velat gå ut i din tjänst, Herre. Tack Jesus. Fader, vi har bett om att du ska sända oss, Herre. Tack Jesus. Fader, att du inte använder någon elit, Herre. Jesus, att du använder vanliga, enkla människor, Herre. Tack Jesus. Ja, Fader, rusta oss och styrka oss i det vi behöver göra, Herre. Tack Jesus. För att gå ut och proklamera ditt ord, Herre. Tack Jesus. Halleluja, Fader. Jag bara tackar dig för den här dagen, Herre, som är början på något nytt, Herre. Halleluja, Fader, där vi kan rycka upp och plantera nytt, Herre. Tack Jesus. Halleluja, Fader. Tack för att du använder enkla människor som oss, Herre. Och jag ber om blodets beskydd, att vi ska behålla oss ödmjuka inför dig, Herre. Det är du som är kungen, Herre. Halleluja, Fader. Tack Jesus. Tack Fader för att du lägger ett tjänarhjärta i våra hjärtan, Herre. Halleluja, Fader. Tack Jesus. Vi sträcker oss mot dig, Herre, i Jesu namn. Thank you.
man kan ju alltid tänka lite då, men hur börjar vi? Och jag vill bara dela, det är inte alls det gäller er, men när vi var nere i Hernhut nu i början på sommaren, när jag gick upp till bönerummet där, så står det på trappstegen, på tyska såklart, men det, så står det ju då, liksom, man går i trappan upp, så står det på kanten där, så står det: se hans bild. Se hans bild. Alltså, det är inte vi som kommer dit med våra, hela meningen med att gå in i bönerummet är att se det som Gud vill visa oss. Det är det som har födslokraft, det är det som är det han vill göra. Låt oss liksom stämma in våra hjärtan där. Och så har de här liksom härliga sakerna på väggarna. Där var det någon tavla med de äldste som faller ner på knä och lägger ner sina kronor inför. I den hörnan där var det någon bild från psalm 91. Liksom. Den som sitter under den högstes beskydd. Vilar under den allsmäktige skugga. Och på kalendern där så stod det just det där: om det dör. Och på den vägen så står det: jag har ställt väktare på muren. Dag och natt. Och så är det så enkelt. Det är vissa perioder lyckas de 24-7 numera. Men däremellan så har de bara ett schema där människor skriver. Jag skriver den timmen, alltså. Typ på söndagen så har man bestämt att jag tänker åka ner och vara där onsdag 2-3. Vill någon vara med så kan de vara med. Men då är jag på böneplatsen. Och nästa onsdag, då kunde jag inte det, men då kan jag torsdag. Liksom. Ja, men det kom inga andra. Nej, det där är förbi. Det har inte med det att göra. Det är att hålla upp någonting till beskydd för landet, för staden. Och Herren kommer att verka i det. Mäktigt. Mäktigt. Och de är så sköna, de här bilderna. Bibeln, man känner någonstans att det finns ingen press. Det finns inget att vi ska prestera. Det finns inget, nåde dig om du gör fel. Liksom. Det finns ingenting, det är bara Gud, tillkommer ditt rike. Ske din vilja. Kom snart, Herre. Jag älskar såna här möten. Det är så underbart att få fatta micken när man bjuder hit någon som ställer till det så här. Ja, men lovsångar, kan inte ni gå upp på scen och liksom fatta? Ja, får vi stilla oss inför? Ja. Låter Herren tala? Ja. Vi ser hans bild. Ja, ska vi sjunga lite och så stilla oss lite? Ja, vi gör det som... Ja. Ni kan väl sjunga lite så gör vi andra det som faller oss in. Ja, nej, men låt det vara en öppen böneplats när vi rör oss. Vi behöver inte sitta heller. Man kan gå och be. Det här är liksom... Programmet är slut. Nu är det Jesus. Mm. Ja, det är bra. Ja, bopullen är kvar. Ja. Ja, Jesus. Du är den
Faren Gud här mitt ibland oss. Låt varje hjärta öppnas nu. Låt sången ge rum för hans närhet, hans nåd och barmhärtighet nu flödar ut. Och varje börda kan få lyftas i hans närhet. Att vårt eget måste läggas vid hans fot. Det finns ett namn som är som Fredrik talade om, att det som har hållit Guds ande mycket tillbaka när vi talat elak om varandra. Jag upplevde så stark att den väckelsevåg som vi kommer se går inte bara på den här platsen men runt om i Sverige. Det kommer vara känd som en kärleksväckelse. Vi kommer vara så fylld av Guds ande, men vi kommer vara så fylld av kärlek. För Gud är kärlek. Och han vill lära oss hur vi älskar varandra. Han vill lära mig. Han vill börja med oss. Och jag upplevde att det är väldigt viktigt. Nu har vi tagit ett steg ikväll som församling. Men också jag tror vi andra är i våra hjärta. Jag upplevde det är väldigt viktigt. Ett steg också inför vår Gud. Inför pappa. Som syskon. Att det står i Bibeln. Om du innan du ska lämna. Gå till altaret. Om du vet att du har någonting. Mot din bröder, gå först till din bröder, broder.
och göra upp med det. Men jag bara upplevde att vi ska bara ta en stund och bara fråga den helige ande. Du kanske redan vet, kanske någon som har sårat dig djupt. Eller kanske du har sårat någon. Eller någon du bara tycker inte om. Eller har dömt. Men vi bara tar en stund och frågar den helige ande. Är det någon vi behöver förlåta? Är det något vi behöver be Gud förlåtelse för? Vi bara, det här är mellan dig och Gud. Och sen kanske efteråt den helige ande också visar dig. Det kanske du behöver faktiskt gå till någon och be dem om förlåtelse. Men kan vi ta en stund tillsammans och bara fråga den helige ande? Så vår far i himlen, vi kommer till dig Gud kväll och vi böjer oss inför dig. Jag tackar dig att du känner var och en av oss. Du känner det som ingen annan ser. Vi bara ber nu helig ande, kom och lysa på vårt inre, på vårt hjärta. Är det något dömande, oförlåtelse, bitterhet mot någon eller en rörelse eller en grupp? Bara kom och visa oss Jesus. Du kanske redan har bett Gud om förlåtelse, men jag tänker, kan vi också göra det gemensamt, att vi bara ber Gud om förlåtelse, inte bara för vårt eget liv men också för vi som Guds folk i Sverige, hur vi har behandlat varandra. Om du känner att du kan, kanske du kan böja dig knä. Vi bara inför vår Gud, vi erkänner vad vårt land har gjort, vad vi har gjort gentemot varandra. För det har skadat. Vi kan faktiskt såra Guds hjärta. Det är fruktansvärt att tänka att vi har den makt, men vi kan faktiskt. Så bara om du känner att du vill och kan. Så Gud, vi bara kommer inför dig. Och vi ber dig förlåt. Vi ber dig om förlåtelse, vår far i himlen, när vi har varit elaka gentemot våra syskon, när vi har talat illa om varandra, när vi har gossipt, jag kommer inte ihåg hur man säger det på söndag, när vi talat bakom ryggen på varandra, Gud, när vi har dömt varandra, när vi har talat hårda ord, när vi har talat förbannelse över varandra utan vi ens vet det. Förlåt oss, far. Vi vill omvända oss. Vi vill erkänna vårt synd, Gud. Förlåt Sverige, Gud. Förlåt oss, Gud. Förlåt oss, Gud. Far, lär oss att älskas. Lär oss vad sann kärlek är. Jag tror vi vet väckelse börjar i vårt eget hjärta. Det börjar hos oss. Och om du vill, bara lägg din hand på ditt hjärta. För jag tror att Gud vill bara fylla oss med hans kärlek. För vi älskar för att han har älskat oss först. Det
Det är nästan omöjligt för oss att älska honom eller varandra utan hans kärlek. Så om du vill att hans älskar brinna i ditt hjärta just nu och bränna bort all dömande, all bitterhet, all oförlåtelse, låt oss börja ta emot den elden som vill rena våra hjärta just nu. Så Gud, vi bara ber från himlen, kom och rör vid var och en av oss hjärta, Gud. Tack att du förlåter oss och rena oss. Och jag ber att du tänder en eld i våra hjärta, Gud, av din kärlek, Gud. Och jag ber att du uppenbarar vem du verkligen är, Gud. Jag ber att du bryter igenom religiösa och idéer om vem du är, Gud. Jag ber att just nu du smälter hård i hjärta, Gud. Tack att du har lovat att ge oss ett hjärta. Du tar bort vårt hjärta av sten och ger oss ett hjärta av kött. Åh, tack Gud, tack just nu. Just nu vill din far i himlen, han vill röra vid dig. Han vill lära dig vad sann kärlek är. Åh, vi bara ber dig, kom med din eld. Tänd en eld i våra hjärta, Gud. Lär oss att älska. Lär oss att älska, Gud. Tack Jesus. Jag bara upplever Gud säger att han kommer överraska oss. Att kärleken också är en handling. Och det kanske kommer vara väldigt enkla saker. Det här är någonting på en lördag kväll. Men kanske redan imorgon. Du är på ICA och Gud kommer bara säga, betala för den personens mat. Eller gå och ge din granne några bullar. Eller ge din mamma en blomma. Vad det än är. Gud kommer börja göra saker i oss. För kärleken också är en handling. Så förvänta dig att den helige ande talar till dig. Jag upplevde också förut när vi bad att jag kom att tänka på det här bibelordet som säger att Guds tankar är högre än våra tankar och hans vägar är högre än våra vägar. Och då har jag alltid tänkt att ja, men han är så hög och vi är här nere och så har ju det påmint oss, eller mig, om att han är allsmäktig och han är stor. Men här idag så fick jag tanken att han vill ju inte att vi ska vara där nere, utan han vill kalla oss upp dit. Att han vill kalla oss upp till hans vägar, där han är, där allting ser helt annorlunda ut. Och det vet man själv, alla som har flygit flygplan, att världen ser så annorlunda ut där uppifrån. Då har man ett helt annat perspektiv. Och så kom det också till mig att det är kärlekens väg som är den här överlägsna vägen som gör att vi kan vara där uppe med Gud, att gå där med honom. Så när du sa det här så kände jag bara att det är bekräftelse, och då så vågar jag säga det här också. Det är lite så där man liksom vet inte, är det Gud som talar nu eller inte, men jag upplevde verkligen att det du sa sen var så bekräftande. Det här kommer vara en kärlekens våg. En kärlekens väckelsevåg. Där Gud kommer visa vem han är genom oss. För han bor i och lever i oss. Så människor kommer få möta Gud när de möter oss. Som blir en del av den här väckelsen.
boken på engelska. Och jag tänkte, elden för mig är en koncept nästan. Alltså jag upplevde att Jesus sa, men elden är mig. Det är jag. Det är jag som är elden. Och det står i min bibel på engelska att his eyes were like a flame of fire. Och jag upplever att Gud säger att titta i mina ögon. Det är där jag vill, på engelska säger we lock eyes and with Jesus. Vi håller hans blick hela tiden och riktigt det där. Och när vi håller blicken med Jesus, då ser vi som han ser. Vi ser saker och ting på ett annat sätt när vi kommer in i hans eld i ögonen.
fantastiskt, men det var. Jag tycker att de ska få en revansch på den här låten, tycker ni inte det? Ja. Inte det en fantastisk avslutningslåt? Men innan vi avslutar så ska jag bara ge lite reklam här för bönefacklan. Man kan skriva upp sig här på en lista om man vill ha ett nyhetsbrev. Kommer inte än så länge ut jätteofta, någon gång i sådär, med jämna mellanrum. Ja. Ja, ska man få liksom en litet kort så här, så gå gärna fram och ta det, skriv på. Vi kommer påminna imorgon också, så det var ungefär det du ville ha sagt. Eller missar jag någonting viktigt? Det är jättebra. Jag försöker att sälja så gott jag kan. Vad är det för någonting förresten? Nej, jag bara säger nyhetsbrev. Fantastiskt. Tack så mycket, Fredrik. Underbart. Men vet du vad? Vi ska ju ses imorgon klockan 11 igen. Men kan vi inte köra den här? Ja, tänker ta den igen. Den här, ja. Den är fantastisk. Och då tycker jag att då alla som är över 18 får stå upp. Det är bara Aurelia som får sitta ner. Men underbart. Då kör vi. Sista. Från början. Ja. Yes. 1, 2, 3.